Förvandlingslastbilen Karl! God morgon Jerry! God morgon Katie! Är ni förväntansfulla inför den stora paraden senare idag? Fantastiskt! Det ska bli så kul att hålla en parad för det lokala sjukhuset idag. Åh, titta! Där är Amber! Hon ser verkligen upptagen ut. Vi åker och säger hej! Hej Amber! Jag slår vad om att det var mycket arbete med att planera för den här paraden. Hej Susie! Hej Matt! Ni två skiner verkligen! Körde ni igenom en biltvätt i morse? Wow, ni ser supersnygga ut! Okej allihopa! Amber vill att ni ställer upp er på rad så att ni kan öva inför bilparaden. Vad är det Amber? Åh! Jerry, du ska vara längst fram eftersom du är snabbast. Åh nej, vad är det som är fel Jerry? Är din motor överhettad? Tja, du kan ju inte vara med i paraden om din motor inte fungerar. Vad kan vi göra för att få ordning på situationen? Jättebra idé Amber. Vi ber Karl att kalla på superlastbilen så att han kan hjälpa oss. Hej Karl! Vi behöver verkligen din hjälp. Visste du att det är en stor bilparad på racerbanan idag? Åh, du läste precis om det i tidningen. Hur som helst, racerbilen Jerry var tänkt att leda paraden. Men han har fått problem med sin motor. Kan du hjälpa till? Härligt, nu sätter vi fart. Du har många olika sorters fordon du kan förvandla dig till, Karl. Självklart! En racerbil! Precis som Jerry! Nu kör vi! Du kommer att kunna ta dig till racerbanan på nolltid! Goda nyheter allihopa! Superlastbilen är här för att hjälpa till! Hurra! Paraden kan bli av! Kom igen allihopa! Nu övar vi! Titta på alla de olika färgerna! Superlastbilen är blå, Katie är lila, Susie är rosa och Matt är svart och vit. Okej, superlastbilen. Inte för snabbt nu. Kom ihåg att det är en parad, inte en tävling. Det är okej, superlastbilen. Du visste ju inte det. Det är därför vi övar. Det är bara genom att öva på någonting som du kan bli bättre på det. Ni kommer att göra ett perfekt jobb senare idag.
Det var en jättebra övning. Nu är ni redo för dagens parad. Tack för att du räddade dagens superlastbilen. Och tacka Carl för att han skickade efter dig. Vi ses nästa gång. Förvandlingslastbilen Carl. Hej Ethan, vad är det som har hänt? Du ser sjuk ut, är du okej? Du behöver verkligen lite vila. Men byggandet av den nya bron måste bli klart ikväll och de behöver dig. Och se inte så dyster ut Ethan, det är okej. Vi kan få förvandlingslastbilen Carl att ersätta dig idag. Ta du och vila så ska jag hämta honom. Du Carl! Ethan är sjuk idag och byggandet av den nya bron måste bli klart idag. De kan inte börja utan honom. Vi behöver din hjälp, kan du komma? Härligt, nu kör vi! Så vilken sorts fordon ska du förvandla dig till idag? En dumper! Ingen snack om saken. Dags att förvandla sig, Carl! Perfekt! Du ser nästan ut som Ethan. Nu åker vi till byggarbetsplatsen och bygger bron. Titta Carl, lyftkranen Charlie väntar på oss. Vi flyttar de där delarna till andra sidan Carl. Bra gjort Carl. Ja, nu är det dags att flytta lasset där. Är du inte säker på vad du ska lasta av dem, Carl? Ingen fara, jag ska visa dig. Kom med. Ja, ta första vägen till vänster där framme. Ser du det där? Det är där vi ska lasta av grejerna. Det är några till. Ja, precis så. Nu åker vi tillbaka och lassar av dem. Perfekt, Carl. Mm.
Och vi är färdiga. Snyggt jobbat, Carl. Tack så mycket för din hjälp. Nu är det dags att åka hem. Hej då, Carl. Vi ses snart.